Om Jesus plötsligt kommer för att gästa dig ett slag, om han vanligt börjar fråga vad du gör varje dag, kommer du då honom hälsa in och med glädje tar emot. Om Jesus plötsligt kom, vad händer då? Om Jesus plötsligt kallar dig att lämna det du har, är du redo då att släppa allt och inte dröja kvar? Kommer synden som du bär på att verka för stor? Om Jesus plötsligt kom, vad händer då? Om himlen plötsligt ljusnar och du anar han är när, att han kommer som han lovat för det sina han har kär. Finns du med bland alla dessa som han velat med sitt liv? Om Jesus plötsligt kom, vad händer då? Om himlen plötsligt mörknar och du anar han det där, att han kommer som han lovat för det sina han har kär. Finns du med bland alla dessa som han redat med sitt liv?